för ett litet tag sedan. Engström nu i mål. Rögle tar ledningen. 1-0 Adam Engström. Får lite snurr här offensiv zon också. Opererar bra. Skottet från Davidson. Det är hårt. Returen i mål. Albin Sundsvik gör 2-1 för Rögle. Och han är även uppe på 7 mål den här säsongen. Höjder som han aldrig har flugit på tidigare i sin SHL-karriär. Här är Seter i mål! Returen i mål! Och det är 3-0 för Rögle. Som sagt, Rögle kommer med fart genom mittzonen. Goldie för Kaplan. Två man där framför. Styrning också. Och så är det där. Så pass nära. Det är 1-0 för Rögle. Och det är Simon Säters första mål den här säsongen.